Folk kan bli arga på de mest fantastiska saker. Facebook Messenger lanserar streaks. Jag ska förklara vad det är. Det är en funktion som man har lånat ifrån Snapchat. Och det är helt enkelt att om du dagar i rad upprätthåller en konversation med en kompis så ökar ett räkneverk. Varje dag du upprätthåller konversationen så räknar räkneverket upp ett poäng så att säga och du har ett 24-timmars fönster på dig att göra det. Och så länge ni håller konversationen igång så fortsätter räkneverket att räkna upp. Och Det kallas för en Snapstreak och det är superhett på, på Snapchat. Givetvis så ser Facebook detta. Vill attrahera den yngre Snapchat-publiken till sin plattform. Det räcker inte med 1,2 miljarder användare på Facebook Messenger. Och man vill att folk ska hänga där mer och sådär. Så då provar man ju att implementera det här. Man kopierar det och folk går i taket fullständigt. Och det gör man då av två skäl. Det ena, eller framförallt av två skäl, de går i taket för allt. Men framförallt av två skäl. Och det ena det är att man tycker att Facebook är en copycat. Alltså att man bara kopierar och plagierar och sådär. Och Jag blir så fascinerad, för det är väl inte konstigt? Det finns ett skäl till att alla bilar ser ungefär likadana ut och har ungefär samma features. Det finns ett skäl till att mobiltelefoner har samma funktioner. Är ni med? När du sitter och, och utvecklar en tjänst eller driver ett företag så är det väl klart att du tittar dig omkring på det som andra gör som fungerar och så lyfter du in det. Du försöker förbättra det naturligtvis. Du försöker implementera det på ett smartare sätt. Och Det är ju så vi bygger på varandras utveckling. Standing on the shoulders of giants brukar det ju heta. Så jag, jag fattar inte varför man blir upprörd över att, att det kopieras. Den, om, om, om det inte bara kopieras, alltså är med, om det inte bara är det man gör. Och det gör ju faktiskt inte Facebook. Jag tycker de innoverar en hel del. Ehm, och det andra man blir upprörd över, det är att man tycker att det här är så banalt. Ehm, vadå streaks liksom? Varför ska man hålla på med sånt? Vad händer med ärligheten och innerligheten i våra konversationer? Och På ett sätt kan jag förstå det. Men problemet är att då har man inte tänkt igenom gamification. Man har inte funderat på vad, vad spelifiering betyder för oss människor. För många av oss i alla fall. Och ett snabbt sätt att kolla det, det, är att läsa på om Snapstreaks och, och kolla vad det betyder för många av de Snapchat-användare som, som når upp till 571 i, i sin streak och sen råkar missa ett dygn och är fullständigt förstörda över det här. Och det fina med den här spelifieringen som man ägnar sig åt här, det är att man gör den tillsammans. Alltså det bygger ju på att båda parter är med och är engagerade i det här. Och då är det rätt så fint. Men spelifiering överhuvudtaget är någonting som vi kommer att behöva prata mer om. Och det är egentligen när man tar spelmekanismer och så implementerar man dem i andra sammanhang. Det kan vara i, i försäljningssammanhang, det kan vara i utbildningssammanhang. Så tar man alla de här klassiska spelmekanismerna ni vet med, med, med topplistor och levels och skills och badges och individuella matcher. En one-on-one -on -one och alla de där koncepten tar man och lyfter över i en annan verksamhet. Det är liksom den, ska man säga, den, den synliga och högre nivån av spelifiering. Den funkar mer eller mindre bra på vissa. Den underliggande delen av spelifieringen är mycket mer grundläggande egentligen. Det handlar om saker som att, att direkt när du gör någonting så ska du få en respons tillbaka och så här väldigt, väldigt, väldigt lågt mänskliga drivkrafter. Eh, tangerar lite grann nudging kan man säga. Alltså det som eh, Richard Thaler och, och Kahneman har vunnit Nobelpris runt i behavioral economics. Alltså vad triggar människor? Vad går igång? Vad går vi igång på? Vad, vad påverkar våra beteenden och sånt? Och det är väldigt, väldigt djupt. Men om vi fokuserar istället på den här överliggande, eh, den synliga delen av spelifieringen, så tror jag att vi behöver fundera ytterligare mycket mer på hur vi kan, hur vi kan implementera det. Och, och lite grann som, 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 som Facebook gör här nu i Messenger, att man tar en sån här på ytan relativt banal funktion och så stoppar man in den i sitt koncept och i sin tjänst och så ser man vad va som händer. Hänger folk längre? Hur viktigt blir det för dem? Ökar de Ökar mängden mänskliga interaktioner och så? Och ett område där jag är superintresserad av spelifieringen, det är på utbildningsområdet. Det finns en tjänst där ute som heter Khan Academy, som är ett gratis läroverk kan vi säga, som har implementerat spelifiering på ett genialiskt sätt in i sin tjänst. Den tycker jag ni bör gå och titta på. Men vi kan också fundera på, börja fundera på hur, den, hur skolan skulle se ut, alltså den traditionella skolan skulle se ut. Om vi slutade med traditionella betyg och istället införde levels och, och började titta på hur vi kunde spelifiera eh, utbildningen. Eh, låt oss åtminstone fundera på det. Och så säger vi tack för idag och att jag är jätteglad att ha rösten tillbaka. För det är mysigt att kunna sitta så här och prata med er. Vi ses på måndag!